Ni har budskapet, vi har redskapet. Megatech är specialister på kundanpassade helhetslösningar som hjälper er att komma närmare er publik. Med hjälp av den senaste tekniken och snygg design tillverkar vi innovativa produkter för att hjälpa ditt företag med smarta lösningar för publika miljöer. För inom- och utomhusbruk, Megatech tillverkar allt i och anpassar allt för Sverige.